Hej på er kära vänner, Joel här. Ja, visst är det lite tråkigt att Liseberg inte får öppna i år. Men å andra sidan så är det, tycker jag, jättebra beslut. För att minska smittspridningen av coronaviruset, covid-19. Ja, för regeringen. Jag är nog rädd att det ska bli trängsel. Ja. Så därför är det bra att de inte tillåter Liseberg öppna i år. Så jag tycker det är bra beslut. Även om det är lite tråkigt. Ja. Ja. På så sätt minskar man smittspridningen. Så vi hoppas att läget blir bättre nästa år. Och att de kommer få öppna då. Mm. Ja. Men det är annorlunda tider vi lever i nu i år. Men tillsammans kan vi kämpa corona och ta oss igenom detta. Tillsammans ska vi bromsa smittan. Vi är starka. Vi ska hålla avstånd och tvätta händerna. Ofta. Ja. Mm. Det var bara det jag ville säga. Vi får en fortsatt trevlig torsdag. Hej då. Ja, det är Joel här från hästgården. Mm. Ha det bra. Hej då.